Kommer tillbaka till ett nytt avsnitt av Tre shot senare med mig Moa Becky Wiggles. Välkommen hit! Tack så mycket Moa! Det är en ära. Ja, men det är en ära för att få vara här nu känns, det, nu känns det helt vilt för att vi har precis spelat in ett avsnitt till Beckys podd uh. Giggles with Wiggles. Yes! Och nu känner jag bara så här... Nu Får jag äntligen ställa alla mina frågor? Ah, du har fått sitta och hålla Nej, dig. Alltså, Jag har liksom och bara, “det är inte min podd, det är inte min podd, det är inte min podd, Moa”. Mm. Nu samlar vi oss, mm. säg inte för mycket nu för att jag vill verkligen veta allt alltså, jag vill veta allt om ditt liv. Okay. Men, men innan vi går in i det mm. så vill jag bara säga att ni som lyssnar på det här eller ni som tittar, min livepod/slash live show för att sång och dans kommer att utlovas är på gång. Jag har inte fått veta exakt. Om det här avsnittet har släppts och biljetterna är ute, då är de säkert redan slutsålda. Så förlåt för det om inte ni fick informationen för det. Men håll utkik på Instagram. Jag kommer också låta ut så Så det är bara Instagram, 3 senare, eller månträckningen Eller på min Snap. Alltså, ni får bara inte missa det. Så förlåt om det är slutsålt. Och om det inte är det, eller jo, det kommer vara om de släppt. Men om de inte har blivit släppta så håll utkik där. Okej, så. Becky. Moa. Alltså snälla, jag vill veta så här. Uh. För folk som inte vet yes. eller inte har så bra koll... Alltså, till exempel, min mamma och pappa lyssnar, min mormor lyssnar. Mm. Hur skulle du presentera dig själv? till mina föräldrar kan du, satte du mig i samma situation <laughs> som du själv hatar. Men uh, I'mma make it better. ska <laughs> jag uh, Mitt namn är Becky Wiggles. Jag är 27 år gammal. Eh, de flesta som känner igen mig känner igen mig från Tiktok eh, där jag pratar om mitt liv som strippa eh, och Onlyfans-kreatör eh, och hur det har varit. Liksom. Eh, och Det är väl så man beskriver mig. Och Jag hade också en podcast nu för tiden. Giggles med Wiggles. In och lyssna. In och lyssna. Jag kan säga alltså, ja. och lyssna på mitt avsnitt Verkligen, direkt. det var ett otroligt avsnitt. Nej, men Jag är livrädd. <laughs> jag måste bara få veta. Alltså, jag är ja. så intresserad av det här. Uh -huh. alltså, jag vet inte varför men det känns som att man får inte får lära sig så mycket om... Alltså, som jag sa, så här. Jag fick veta för typ en månad sen vad red light District var. Yeah. Och det är liksom, det liksom, där jag är. Det är där du är. I min utveckling av att veta sånt här. Men det är också uh -huh. här. jag är skitnyfiken. Uh -huh. men det är inte som att säga, okej, okay, ja, jag kan ju googla. Men det känns som att om jag, jag har säkert träffat någon som är strippa, men det yeah. kanske bara inte har framgått. Alltså jag tänker väl att det är väl lite den funktionen jag fyller i samhället på något sätt. Ja. Alltså, fråga en strippa. Nej, men okej. Okay. Men, nej, men det är ju så. Nej men, om vi ska vara helt ärliga så är det ju faktiskt så att Alltså jag räknade ju typ inte att jag skulle få så starka reaktioner. Men sen, alltså det är ju inte konstigt. Allt vi vet om stripper kommer inte från stripper. Det kommer ofta från populärkultur, filmer som är skrivna av män. Typ. Vi kommer in på det. Ja, okay. Stereotyper. Ja, nej men verkligen. Och att så här, eh... Så att Jag förstår att folk är nyfikna. Det är är inte så många som är öppna med det. Och som Och med Du säger, du kan ha träffat flera strippor utan att veta om det. För De flesta jobbar ju anonymt. med det. Mm. Då är ju min första fråga... Mm. Du sa att eh, du var 27. Yes. När började du jobba som strippa? Eh, när jag var typ 22, 23. Så här, var, var, var var du i livet? Vad gjorde du? Hade du ett annat jobb samtidigt? Eller? Ja, alltså då jobbade jag på den där industrin <laughs> som vi snackade om i min podd. Truckförare. Yes, körde truck, var en montör. Shout-out till alla som kör truck. Verkligen. Ni borde få en medalj. Ja, mm. jag var väldigt kast på det. Var <laughs> <Mår> Ja. <du? skratt> ah. oh jag var så bra. Alltså, Jag var en bra montör. För Det var egentligen mitt eh, huvudsakliga jobb, men eh, hade ju tryckkort och behövde hade truckkort. Jag, alltså, jag och fordon är ingen bra kombo. Har eh, du körkort? Nej. Och det, Bra för allas säkerhet kan jag säga. Alltså, jag kan inte ens cykla. Jag, jag har Uber. Nej, men, ursäkta, det här, det var, du kan inte bara slänga ut dig saker där utan att förvänta dig att jag ska för, följdfråga. Okay. Du kan inte cykla. Nej. Alltså, det är inget fel om man inte kan cykla. Alltså Verkligen inte. Men, men... Alltså, vet du vad sjuka är? Alltså, man, det, det är det här uttrycket om du vet så. när man lär sig, eller vad heter det? Det är som att, lära sig, det är som att cykla. Ah, alltså jag kunde när cykla när jag var liten. Mm. Jag just, jag vet inte. Har du provat cykla på senaste? Uh, nej. Snälla men kan alltså, du alltså, göra en TikTok? jag testade så var jag ändå... Ska jag göra en TikTok? Nej, men jag ber dig göra en TikTok när du provar cykla. Alltså Vet du hur roligt det hade varit? <skratt> <skratt> nej, men alltså, jag kommer ju dö! Kan du vi, simma? Vi, vi måste verkligen sätta mig i en sån jättestor hjälm. Ja. Mm. Eh, och knäskydd och grejer. Men kan du simma? Ja jag kan simma. Okay, men det är men då... jag bra på till och med. Om du skulle hamna i en livshotande situation där det kommer en björn springande mot dig och har du har en cykel och en sjö att välja på så tar du sjön. Kan björnar simma bra i frågan. Ja det kan de ju. Det kan de garantera. Då måste jag ju nästan ta cykeln för att då dör jag om jag hoppar i sjön typ. Du tror inte att du kommer jag, jag, jag kan inte outswim a bear. <laughs> Vad menar du? Men Du tror att du kan cykla ifrån eller vadå? Nej <laughs> alltså, Så kan På cykla... något sätt känns det rimligare. Nej, men, jag har nog klättrat upp i ett träd. De kan klättra. Kan de? Ja, jag vet sånt här, <laughs> kan för jag är, är norrlänning. Anyway, ja. moving on. Ja. Du jobbade på industri och ja. du var 22. Yes. Uh, precis, Så Jag jobbade i den här industrin, Jag frilansade som makeupartist, uh, stylist, gjorde lite såna grejer. Ja uh, uh, Yes. Yes. Så Jag har haft lite andra så, karriärer men jag, alltså, jag tröttnade så mycket på smink. Alltså, I hate it. <laughs> um, men så Jag typ lunkade på i den där industrin och sen träffade jag eh, en som idag är jättenära vän till mig. Eh, en kille som jobbade som bartender på Chat Noir, är den den jag bara på idag. Är det han som brukar vara med i dina TikToks? Eh, nej, han har varit med på det. någon. Mm -hmm. eh, men nej, han är inte så himla mycket sociala medier-person. Mm. Um, men eh, han, började, han skulle jobba extra på den här industrin och jag skulle lära upp honom. Men jag jobbade då också som bartender på den här strippklubben. Eh, eh, ja, jag blev jättenyfiken, för jag tror att jag alltid liksom haft lite i mig. Alltså, typ, the adult entertainment har alltid typ lockat mig. Jag är väldigt så här, sexuell av mig, alltid gillat att visa upp mig. Alltså, typ, så här, alltid har, så här, Dokumentärer om Porsche. Alltså Den världen har alltid dratt, liksom, dratt mig till det. Eh, och jag har dansat hela livet. Så, så när jag fick höra att han var bartender där, alltså jag hade så många frågor. Mm. <laughs> det var allt jag frågade om och mina frågor liksom blev mer och mer specifika. Tills att han bara såhär, alltså, är det så att du vill ha en intervju eller jag kan typ fixa det till dig. Och jag blev tvärrädd jag bara, let's do, it. let's do it. Och du gick på intervjun antar jag? Ja, ja. Hur? <laughs> för här är vi. <laughs> vad, vad, det är en intervju. Vad, vad får man för frågor? Så här, vad, vad är det man gör? Alltså Det är ju inte typ en klassisk intervju som ett an <laughs> på andra arbetsplatser. Uh, först skickar man ett mejl. Uh, det är vä väldigt cringe. Alltså, Hej, jag heter Becky. <laughs> jag är bra på att dansa och jag är självsäker. <laughs> alltså, oh hur, hur skickar man ens ett cv-mejl till en Men Så jag fick intervju då. Eh, men alltså det är väldigt mycket att de typ så här går igenom hur strippklubben funkar och de kollar lite vad du är för person, de frågar om du har jobbat på strippklubb innan eller om det är din första gång vad är för förväntningar och sen visar de dig runt typ och om de får en bra vibe av dig så får du ett provpass kallas det eh, så då sätter de dig på ett, ett pass på schema och så blir du kind of to the through och ser hur de det går typ Okej, så du gick på intervjun. Ja, så Sen blev du godkänd. Okay, ja, ja, så då får jag ett provpass. Då tog du provpasset. Ja. Vad var förväntningarna för provpasset? Ja, men där är det mer... Alltså... Ja, alltså Där är förväntningarna från båda sidor ganska så här låga. Utan är så här, tycker vi att du är en match för oss? Och är det här ens, speciellt om man inte varit strippa innan. Liksom, är det här en match för dig? Är Det, någonting du kan tänka? Alltså så. Så det är inte typ någon så här... Oj, du måste sälja så här, så här många danser. Utan du måste typ lära dig alla regler, hur det funkar. Och Sen är det verkligen så här... okej okay, Du ska göra det här på scen, är det här som du gör på är privatdans. Alltså de förklarar. Och Sen så får du testa om du gillar det. Liksom. Men det är liksom inga krav på att du måste... Ja ah, men typ sälja för så här mycket eller vad det är liksom. När man strippar, mm. då, som jag har förstått det, nu får du rätta mig om jag har fel. Yeah. Då har man ju strippskor. Yeah. Eh, både som man kan ha alltså, när man dansar på den här stången uh. men också bara allmänt att det är typ ett par, alltså jag har ju varit på tiktok Ja yeah, it's pleasers. Jag har gjort lite så här research, Älskar. eller inom parentes det jag har fått fram på tiktok. Mm, mm. Och Köpte du kläder då direkt eller hade du hemma? Köper man på någon speciell hemsida? Oh, nej, men snälla jag hade sån baby stripper outfit. Baby stripper aka nystrippa. Vad betyder det? Okay. Baby stripper kallade de som det? är helt nya. Så jag hade inte köpt ett par pleasers än. Visste inte vad det var. Nej. Så jag kom verkligen med så, mina klubbklackar. Liksom. Okej. Okay. Ja. Uh, det stod klackskor så det var det jag tog. Mm. Uh, men sen och sen hade jag... Gud vad hade jag på mig för outfit? Jag, men jag vet att jag hade väldigt spetsbehå, höfthållare, stay-ups, mm. eh, typ lingerie sets som ja. man kan köpa typ, i vanlig butik. Liksom. Hur kändes det att gå ut alltså, på ditt första pass när du liksom möts av massa andra strippare som är liksom aserfarna? Jag var livrädd. <laughs> Jag var livrädd. Också så här, på den tiden alltså, jag stack ju ut som in i helvete. Alltså, jag var ju helt shaved head. Mm. Alltså jag, hade, jag, var verkligen, jag bara så här... Åh, gud, hur ska folk reagera? Och Jag var livrädd när vi gick ner där i logen, och Det är liksom typ 20 tjejer. Exakt, erfarna stripper. Jag var liksom inte rädd för gästerna, utan för tjejerna. Mm. Det var den liksom, fördomen jag hade. bara, me up. <laughs> det Men alltså mm -hmm. de var så trevliga. Ja. Alltså reserverade, vissa, alltså så, men alltså så trevliga och välkomnande. Och väldigt så här, om det är något, hej du kan sitta här, vi har inga bestämda platser, sätt dig här bredvid mig typ i logen när vi byter om. Är det någonting, bara fråga. Alltså väldigt så. Um, ja. och sen, men sen dansen, första dansen var jobbig. För det var också så, Nu ska jag dansa för alla de här som är helt erfarna. Jag har aldrig rört en strippstång i hela mitt liv. Mm. Även om jag är dansare så det är det såhär, that's not the same. Nej. Men alltså, det är ganska, jag kommer inte ihåg jättemycket från mitt första pass. Just för att var, jag var så nervös. Och ja, det var fattar. liksom blackout. Men för det som jag tycker är en grej som jag har reflekterat väldigt mycket på, det är ju mm. stereotyper som är runt strippklubbar generellt. Mm, mm. Och det tänker jag att det får ju du bryta ner nu. För att det, okay. man får se i filmer, det är ju verkligen så här, det är strippor i ett omklädningsrum, och Stereotypen är väl typ att man bråkar mm. ett, om kunder, ja. Två, att man är typ taskiga mot varann mm. och att, så att typ, om någon gör fel eller misslyckas så är det liksom att man typ ska skratta åt dem. Alltså Det känns som att det är väldigt toxic av stereotypen, yeah. men det stämmer ju väl inte? Nej, alltså min upplevelse är all, inte alls sån. Alltså, så här, jag kan ju bara tala för de klubbarna jag har jobbat på. Jag har jobbat mm. här på. Eh, Mainly på Chat Noir i Göteborg och sen så jobbar jag nu för tiden även på en klubb som heter String i Oslo. Eh, så Jag kan bara tala för min erfarenhet. så. Men alltså faktiskt, alltså, strippor är nog alltså the most girls, girls ever, skulle jag nästan säga. Alltså Det, alltså, det finns ju en liksom, konkurrens, såklart, mm. eh, för att vi alla jobbar... liksom. Ja, men jag är där för att tjäna mina pengar och du alltså vi alla är egna Vi är alla egna. Vi har ingen timlön. Mm. Um, så vi är varandras competition men, det är, men på något sätt så blir det någon mutual respect där. Av att Vi är allas competition men vi tjänar alla som mest när vi samarbetar. Förstår mm. du? Vi hasslar men bäst together. Oh, okay. Om vi ska säga det rätt ut. Mm. Um, och vi alla alltså, jag, nej, alltså, men jag hade ju uppenbarligen också den fördomen, att det skulle vara krig. Men det tycker jag inte. Det kan bli en del drama, precis som alla, alla arbetsplatser. Det är en speciell miljö. Um, det är mycket regler. Um, så att, så här, det är väldigt mycket typ press. Alltså, du måste hålla dig till liksom, de satta reglerna. Och du vet, så här, um, det kan vara lite småhierarkiskt. If you're OG och har varit där länge, ha liksom, mer respekt. Lite såna grejer finns. Men, inte, typ så här, men alltså inte mer än typ så här. Jag tycker lite så på alla arbetsplatser nästan. Um, ja. Min generella uppfattning är verkligen att det är typ väldigt fina människor som är var här. Då är första stereotypen cancel. Check! Check. Ja. Okej, okay, Du tog ditt första pass där. Uh -huh. Sen kände du att det här var ju min grej? Eller kände du efter uh -huh. det att oh alltså bara För När jag börjar jobba på nya jobb, jag gråter alltid typ, den första veckan uh -huh. för att jag mår så dåligt. Okay. Men sen känner jag bara, okej, okay, no, I got this. Kom igen, tjejen! Och sen så lägger det sig lite. Och sen När man väl har kommit in i the game då är det så, okay, men mm. det här, det känns bra. Alltså, för min del... Jag, jag visste inte att det här skulle vara det jag skulle göra så länge. Men... Min första reaktion var verkligen så här, Oh my god, I found my people Alltså nej men genuint! Um, jag har alltid varit en liksom, outcast på många sätt, och jag har aldrig hittat någonting som är helt trivs i jobbmässigt. Men där, jag like, oh my god. Everyone here is a whore. Oh my gosh. Jag verkligen hittade mina peoples. Alltså, uh. alla är, alltså, alla, vi kommer från så olika vägar i livet. Men det är liksom folk som är som mig. Och jag älskade dansen, jag älskade kina jag älskade klubben, viben. Alltså, genuint, verkligen. Första sen början liksom. Sen var jag liksom rädd och awkward <går> i början. Alltså jag kan bara tänka mig men så är det på alla arbetsplatser alltså så fort man är ny så blir det att man blir lite extra nervös. Ja, yeah, så är det ju. Så jag var nervös men jag kände verkligen bara wow. Yeah, this is my peeps. Nu får du stoppa mig om jag inte får prata om där, men har du någon kund som du har haft sen ditt första pass som du kommer ihåg? Ooh. Som har varit med? Minns inte så mycket från mitt först, första pass men alltså från början där. Ja alltså jag skulle säga att jag har två gäster. Som i alla fall är med mig since, <laughs> red, the, the first months. Liksom alltså så <laughs> För Jag vet att du brukar lägga ut så här tiktoks ja. eh, när du bara, åh när stammisarna drr, drr. och då antar jag att det är det du menar? Ja alltså stammisar är ju de som så här återkommande kommer till, specifikt, alltså kommer till klubben för att träffa specifikt mig. Liksom. Hur känns det? Ja, det är nice. att ha så här. Liksom, alla har väl olika stammisar, antar jag? Mm. Blir det ja. ofta bråk? Ibland har vi gemensamma. Blir det bråk då om man alltså, har så här. samma? Uh, nej, alltså, om man har samma är det ganska soft. Alltså, uh -huh. förstår du du menar? För man är, här, Vi säger att du och jag jobbar på klubben och så har vi eh, en gemensam stammis. Alltså, det är oftast ganska soft, för att stammisarna som kommer de brukar ju ändå... så här. Ha en så här bild av så här, okay, men det här är det jag vill göra ikväll. You know what I'm om de bara vill ha dig eller bara vill ha mig. Då är det är lite så här, ah ja, Vill han ha Moa ikväll så kommer han ta mig next time. eller vill han ha lite av båda, alltså, De är ofta ganska set. På what they feel like. uh, det enda som kan vara känsligt är om typ så här, man börjar typ så här, ta någon annans stammisar. Det kan mm. vara känsligt. Uh, lite så. Får jag fråga, vad är det för personer som du har? Är det någonting som sticker ut? Har du en speciell dansstil? Eller såhär, har man någon egen grej som är så, okay, men det här lockar den här typen av person? Ja, uh, alltså, jag ser strippandet väldigt mycket som ett såhär, artistskap nästan. Alltså, uh, det man, är ju så jag tänker, uh, att men det är har det. sin grej. Men det är ju det. Uh, man skapar liksom en typ persona, en exakt uh, det är ju jag. Liksom. Men, ja, men Det är som att vara en artist. lite är man är har din, sin grej. Vad är din grej? <sighs> såhär, som du är SC i rockärmen, som du drar fram. Vad menar du i alltså så här, bara säg okej okay, men det här, det här är jag så bra på typ okej okay, så här alltså det, det finns ju olika element av yrket mm. när det kommer till som liksom dansen I'm a hip hop queen. Okay. I'm a good twerker. Men för musik som spelas inne i klubben uh. är det jätteblandat. Man har okay. alltså typ så en vanlig nattklubb alltså typ okay. men vi har en blandad lista med typ så här, det är allt från hip hop, R&B, eh, lite lite varra lite house lite all alltså sen typ. kommer inte kan dansa till det. Då? Vad gör man då? Fast på scen väljer du din egen musik, okay. uh, men i dansrum ja, då går det en slinga. Och då får du mm. liksom lära dig är en hiphop Men När uh. jag får välja så dansar jag till hiphop. Uh, det är ganska high energy, fast här, sensuellt. Mycket twerk. Um, men jag skulle säga Och Alla har liksom sin karaktär. Jag är inte direkt den som går runt och är så här att det typ, mm. är ganska så här, Jag är ganska hård. Jag är ganska sultry och typ fefarisk. Kan man säga så? <laughs> Baddy. Baddy. Mm. Uh, nej men Jag spelar på mina... Sty alltså det är ju typ lite så som jag är som person. Vad alltså typ, finns det för andra olika... typ, Inte kategorier, men... Så här, uh, alltså jag, då... är, jag, jag, jag är också domina. Vad betyder det? Uh, dominatrix. Alltså, Att man är dominant? Ja. Uh, uh -huh. Till exempel alltså, med typ så här, piskar och... Uh... Man, har man det i styrklubben? Uh, alla styrklubbar har inte det. Eh, vi eh, kan göra sånt i vipprum eh, Vi har fortfarande en no touch-klubb. Det här är alltså ingenting Nej, alltså, Vi har inte det, sex, ja. vi, inte, vi rör dem alltså, Så här vill jag ändå <laughs> verkligen säga eh, Men ja, jag har slavar och så eh, som jag typ, så här binder upp. Jag kan piska. Jag kan, så, det är jag väldigt bra på. Ursäkta? <laughs> jag, vänta, får man göra det i ja. Eller, Alltså Du får slå dem? Ja. Min piska? Ja. Okay, för Nu kommer vi in på det här. Som sagt, Jag vet inte så jättemycket. Och du får stoppa mig om jag inte får prata om det här. Mm, mm, mm. Men jag antar att det finns olika saker man kan köpa. Du pratade förut, man kan köpa en privat dans. Ja. Alltså nu, det här är bara för alltså, att jag ska... Liksom också, får vi prata om sånt här? Ja. ja. Alltså education. Ja, of course. Jag vill liksom, ja. Det känns som att det är så många som har så förutsättade meningar om att... Mm. Så här, strip club, då är det liksom att ja, liksom basically att man köper sex. Ja. Det är ju det som folk ser på film. Exakt. Och det är ju inte uh, Och det är verkligen inte så. Alltså verkligen inte så. Um, nej, alltså det sjuka är att typ där jag jobbar i Göteborg, alltså den första reaktionen folk brukar få när de kommer in där för första gången och speciellt typ, jag får ju mycket från typ, så här TikTok och sånt så kommer de dit. De bara, oh my god, it's so nice here. Uh. Alltså, det, alltså, if I should paint a picture det ser ut som en sån lyxig nattklubb men det är en stor scen i mitten med stänger. Mm. Liksom folk har den här Ah, men här smutsig klubb, hål i väggen typ av bild oh. av så det är det, är men exakt Sen har vi danser på scenen. då och de, går, alltså de, är, de ser du av att du betalar entré. Men vänta, privatdanserna... Mm. Är då det och ser... De köper du. Oh. och De sker inte ute i lokalen. Så säger, tänk dig en nattklubb oh. exakt. och så är det en scen i mitten. Mm. så På vår klubb var 20 minut så sker det att tjejer dansar där på scen. Där är det topless. Va? Är man topless? Yes. Så på så är det titties. Man får inte ha kamera och sånt? va? Nej, vi har med kameraförbud bilen. där inne. Uh, och sen Du kan också köpa ute i lokalen. Du kan köpa, alltså, sällskap. Uh, all min tider, Alla strippers tid där inne kostar pengar. Så Om du vill sitta så här och tjata med mig Så betalar man en ladies drink. Då betalar man en drink för att vi ska sitta och snacka där ute. Uh, vad är det vanligaste? Det är vanligt. Men ja, annars, det är vanligt. Så sen så har vi då. Privat dans är väl det vanligaste. Det som de flesta känner igen som en lap dance. På till exempel gör vi inte lap för det är no touch. Jag gör lap i Norge. det funkar En privat dans Du hamnar i ett eget litet rum, som ett bås, i en soffa. Och så dansar de för dig. Där är det då full nude. Vänta, vänta! Full nude? Det har du inte sagt innan. När var du full nude? I min privat dans. Och i VIP, VIP så är det full nu. Det är så modigt. Men alltså okej okay, vänta, så det, då är det obviously olika priser på det här. Ja. Väljer stripporna själva vilket pris man vill sätta eller, eller liksom, är det satt på den klubben så tar man så här mycket för varje det, Alltså klubbarna har satta pris. Eh, så på privat dans så måste jag ta som klubben säger. Eh, VIPs så eh, har klubben ett pris och sen får jag ta över det om jag vill. Får ni dricks? Ja. Är det vanligt med cash? Det Nej. som att Sverige är så himla sött. Ja. Ska jag swisha dig? Ja, alltså. men precis. Nej, alltså det mesta jag är på kort. Alltså, så. Gud vad spännande. Mm. Hur var det första gången du skulle köra en vip dance full nude? Alltså, jag har alltid varit bekväm med så här nakenhet. Förstår du? Men VIPs, de är, ofta, alltså första, de är ju oftast för de som vill amen, ha lite längre tid, ett, då, är liksom, då är det ett VIP-rum större. Och det, är så här, det, är som det kostar kommer, mest Ja också. precis, det är liksom den stora lyxiga upplevelsen. Så min första VIP, då köpte han en och en halv timme. Och jag kommer ihåg att jag var så jävla glad. Och en, bara, en och en halv, inte det är Nej en halv timme. Aha, en, 30 minuter. 30 minuter? Mm. Ja. Och jag var så jävla glad, jag bara omg oh jag sålde en VIP, bla bla Och sen så går jag in där och så bara kommer jag på mig själv bara Alltså 30 minuter! Det är också jättelång tid. Då hade jag bara gjort mina dans i privatrum någon minut. och Så jag bara vad ska jag göra en halvtimme? Nej, snälla någon jag kommer ihåg att jag fick lite så här panik. Jag, bara, jag kan inte bara stå här och twerka i 30 minuter. Jag fick inte panik av att jag skulle vara helt näck, utan mer typ... Jag sa, vad du ska, göra? Vad ska jag göra? Hur ska jag underhålla någon? Mm. Och nu, jag kan jag ha VIPs for hours. Typ. Men vad kör du? Mm. Kommer du på grejer medan du kör eller har du typ en koreografi? som du brukar köra? Alltså I privatdansrum, alltså liksom de vanliga privatdanserna... Jag kör ungefär samma, men jag anpassar efter vem som sitter där. Liksom. Hur, Lite grann. Är det en låt? då? Man ja, oftast, oftast. En, en, två, tre låtar typ mm. max. i, i privatrum. Uh, men sen VIP då är det verkligen att jag customizar beroende på vem som är där. vad de vill. Uh, och Ja, har jag flera timmar så obviously, så dansar jag inte i två timmar i sträck. Utan Det är oftast vi som vi sitter där, dricker bubbel, snacka. Have a party vibe. Eller exakt vilja domina-grejer och dans. Alltså, då har vi lite mer grejer, alltså så. Uh. Ja. är det alltså Jag kan ju bara tänka mig... Alltså Nu kommer det också till stereotyper. Mm. Men... Ew. Är det någon kille som har varit så här... Bara, Nej. Kan man neka en dans till exempel? Ah, ja, men typ. det gör jag. Alltså ah. inte ofta, men det är inte ofta som det behövs. Liksom. Men ja, jag kan neka dans. Men okay, Får jag fråga vad allting kostar? Eller får vi prata? Det, ja. ja, det kan vi göra. Det är så, så, man, så här, om vi säger såhär, en privatdans, en ah. tusenlapp. Ah. Eh, VIP startar på vår klubb på 3000 för en ah. kvart. Och sen så tar jag... Sen har vi lite Men jag tar... Minimum 5000 i halvtimmen. tycker det var snålt. Ja, lite. Alltså, nu, Jag har bara sett på din Instagram-story mm. hur du twerkar. Och jag kan säga så här... <laughs> eh, Love så that men for us. Gusta. Mer borde alltså, mer. <laughs> verkligen. Yep. Ja. Vad är det sjukaste som har hänt då, på cykelklubben? Oj. Ja, men det där är ju också en sån där... Oh, vad är det som är... Säg något roligt! Säg något roligt! Ah, men, men också den att... Du vet, man blir så När man har jobbat några år med det här så det är så här, något som hände mig så i torsdags kan vara det sjukaste du har hört. Förstår du vad jag menar? Det kommer jag, säkert men, men, men jag menar bara att så här, jag tycker allt känns så normalt för mig nu så det är så svårt att nämna. Men sjukaste hur? Nej, men bara så här, typ att någon kille har försökt ta på dig eller att de typ har varit för fulla som har spytt eller att någon har dragit fram droger i vipprummet. Mm, mm. Men vänta, jag kan dra vänta. Ja, ah, men den höra den tatte mig. Vänta, jag jag vet inte hur jag ska säga det. bitit ta. dig på armen. Ja. Ah. ursäkta. Det, det var det var det sjukaste. Nej, jag jag jag, tror jag fortfarande blå här. det var det för. Du, driv... vad hände då? Nej, men det var en tjej bara. Alltså men det en tjej där lite. Nej, det är ju det för sjukaste. Jag alltså, arbetsskada. Verkligen. För jag gick jag gick verkligen hem och bara hur är det här mitt jobb? Hur uh, nej, vet du vad det sjukaste var? Hon bett mig, har... Ar... bet mig i armen. Hon bett mig i armen. Stenhart. From nowhere. Alltså, det där är inte på dans, där är ute i klubben. Vi hon måste ju ha... Hon måste ju ha gått på någonting. Men alltså, oh, ja. men alltså, nej och Hon bara ah, du är så sexig! Du bet mig i armen och sen obviously så blev hon ju utkastad. Ja. Vet du vad hon säger till vår vakt? Ja. Hon bara men Gud, jag har aldrig varit på strippklubb så jag vet inte hur man ska liksom be bete sig. <laughs> när någonsin är det en rimlig grej att bita någon stenhart i armen? Ja. Intressant. Ja, men, men, nej, det var en annan grej jag tänkte på. Som faktiskt var ganska sjuk Den sjukaste dansen jag har sålt in var när jag flippade en öl på hans polare. Och Det fick honom att köpa en vippen timme med mig. Ja, ja, ja. Alltså, tänkte, alltså, det sitter ett helt grabbgäng. Alltså, så här, jättemacho, tänk tänkte typ så, orten grabbar mm. Jag går fram. Och jag ser... du vet så här, Alla är typ så här, ganska små. Du typ, Macho, in a sense. matcher. Typ 18? <sighs> Nja, no, typ 2022. Typ. Okay. Men så sitter någon som är lite äldre, lite lugnare. Så jag bara, det är min You know? Han har pengar? Yes. Så jag går fram till honom. Han var intresserad. Så han började fråga lite om priser. Lala. Så Jag bara, äh, men jag tänker typ, om vi tar en timme, vippen, det är 10 000. Uh, och så bara hör jag hans killpolare. Mm. Han bara, ba, ska du betala tio lax för hon här? Han bara, har du sett? Ja. Och jag bara, vad sa du? Och så, så här, samtidigt som han bara typ, dricker sin öl, alltså ja. så en flaska, så jag bara typ av reflex. Jag bara alltså, ba, flippar ölen över honom. Och han blev jättearg på mig. Alltså Han blev så bara, fuck gör Och nej, Han mig jag försökte ställa dans med, till han bara... – Sluta, det är en tjej. Vad ska du göra? Oh my Nej, God. Och så tittar han tittar på mig. – Becky, hur mycket kostar en timme? – 10 000. Han bara, kom. Han bara, det ska jag ha. Kom. Mm -hmm. Det var ganska skit. Det där är så bra. Ja. Alltså, jag hade bara... Okay, vi ska absolut inte flippa all på våra gäster, men jag tycker att det får man om folk är rude. Men, ah. ja, just det. Fick du några konsekvenser? för det? Nej. Nej. Men jag fick ju så... Oh, Becky. <laughs> det var alltså, lite vi är väl en classy äger. club, så jag ska, ju oh, kanske, jag ska ju så hämta en vakt. han var otrevlig mot mig, men ibland så blir jag ratchet. Ibland tar humöret över, bara. Yes. Är det oftast att man själv går fram till kunderna eller kommer de till dig? Eller är det som att... eller jag vet inte Hur funkar det? Ja alltså Det är lite också beroende från klubb till klubb. men alltså Där jag jobbar mainly... Det är en väldigt stor klubb med många tjejer som jobbar. Vi är oftast runt 20 tjejer per pass. som jobbar. Så Det vanliga är att så här, folk sitter runt om i klubben, och så går vi liksom runt. och så här, mm. Pratar med dem, socialiserar, säljer in... Whatever you talk, <laughs> liksom. mm. Så vi är oftast de som pitchar. Men sen liksom, jag kan också bara sitta och chilla och så kommer det någon fram och bara Oh my god, jag vill ha dig. Eller efter jag har varit på scen, bara, shit jag vill ha dig liksom. mm. Så det är lite av båda. Men det vanligaste skulle jag ändå säga är typ så här, på en strippklubb. Det, liksom, det är lite det typ, som grabbarna vill. Alltså, de är inte så vana med att de blir approachade av kvinnor. Så, kvinnor. så det är lite så här liten del av upplevelsen för dem. Att ha massa snygga tjejer som kommer fram och... Approacha don't. Ja, alltså jag kan bara tänka mig... Alltså, tänk om alla hade stått och väntat på att liksom killarna skulle komma fram. Då hade det tagit 500 år. Uh. Alltså, ta första steget. Killar. Ja, men lite så. Gör det. Gör det. Men nej, alltså det mest frustrerande, Jag kan förstå typ så här grejer, Man sitter där och chilla och det är trevligt att det kommer fram massa olika tjejer till en och den är, den är okej. Okay. Men ibland så har de ju verkligen bara... typ så här. Om vi säger att jag går fram till en grabb. Och så jag bara Ja ah, men typ såhär Ja ah, men vi lade hans lala Och bara, nej men så jag spanat in den tjej lala Och återigen vi samarbetar Så jag bara ah men alltså Vem då typ såhär Så jag kan prata med henne men ah, nej Nej jag vet att hon ska komma fram till mig Och då säger man bror Då kan jag verkligen bara såhär Nej men alltså gå fram till dem Hon kommer bli jätteglad Alltså ja. just walk up to her Och det är så här, Nej Jag vill att hon ska komma hit oh, <laughs> Vad är det bästa med ditt jobb? Mm, friheten Uh, jag lägger mitt egna schema. Jag, jobbar, jag kan jobba så mycket och lite jag vill. Uh, dansen. Alltså jag, älskar, jag lever när jag dansar. Det är det bästa jag vet. Uh, pengarna. Och tjejerna. Alltså, verkligen mina kollegor. Alltså, jag jobbar med så jävla coola kvinnor. Alltså, det är en sån lyx att uh, typ. få bara träffa dem hela tiden. Jag kan tänka mig. Ja, uh, Verkligen. Uh, och också typ så här, att mitt jobb är liksom att så här, social, festa, prata, träffa nya. människor. Alltså Även gästerna. Får ni, ni dricka på jobbet? Nej. Det <laughs> blev inget sant. Nope. Vad är det värsta? Det värsta? Alltså, men det är att... Alltså, det är en osäker inkomst. Jag vet ju aldrig vad min månadslön ser ut. Eh, så. Och Jag är väldigt beroende på... Alltså så kan det vara med att vara influencer. på ett sätt. Men alltså en klubb... Jag är så beroende av yttre faktorer. Typ, så här, ah, det blev en snöstorm idag så ingen tog sig ut. Så här sitter jag i en tom klubb och tjänar inte en krona. Så kan du också vara. Ehm, och sen typ alltså så här, stigmat i samhället. Liksom. Ehm, att så här, jag som är så öppen med det här, jag vet ju att... Jag kommer ju aldrig kunna få ett quote “normalt jobb” ever efter det. Jag har bränt de chanserna. Right? Det, uh, och det är tråkigt. Ja, men så här stigmat och så här, ja, men hur folk ser på yrket. Alltså, det kan vara väldigt frustrerande. Liksom. Men på tal om det. Mm. När du bestämde dig för att du ville bli strippa, hur reagerade alla runt omkring dig och jag har för att jag behöver fråga den här frågan för att det här är som att när folk säger att de ska komma ut Och man bara men snälla vi kan alla bara älska varandra bitch, så it was att like that man though. inte behöver göra det längre men jag antar att det var så för vi har inte kommit så långt tillsammans i det vägen. Also jag är ändå har hbtq person jag är bisexuell jag behövde aldrig komma ut som det. That was so natural to me. Alltså men jag hamnade i garderoben som strippa. Alltså jag jobbade typ ett år utan att berätta för min familj. Hur lyckades du med det? Ja Det var inte så kul. <laughs> det var inte så nice. Men jag, jag hade ju fortfarande... mitt alltså, I början så jobbade jag fortfarande kvar i industrijobbet samtidigt som jag jobbade med strippjobbet, Alltså liksom parallellt. Så jag behull, Liksom mitt andra jobb, och då ser man ju inte. Alltså, förstår du? Vad jag menar? Men det var ju så, det kändes ju jobbigt För det var ju som att ljuga om mig själv hela tiden För min familj, och de tyckte det var konstigt så alltså, du vet såhär, om jag hade så här, En familjemiddel eller någonting, och jag måste bara springa iväg För att jag började klockan 22, så det är det ah, Ja men jag ska ut och festa Alltså, alltså så här, det, var, nej, men det var jobbigt um, Men sen alltså jag de tog det jättebra Alltså verkligen, de är, min familj är supportive uh, Jag har mm. haft liksom, Vänner och bekanta och så, Som liksom backat från mig. Men det känns bara skönt typ, för då vet man ju vad man har dem. Har du en nära relation till din familj? Mm. Ja, så liksom de vet. tog det ändå bra. Ja. Men dina nära och vänner som var bekanta och lämnade dig för att du kom ut som strippa? Mm. Verkligen. Var... Ja, alltså, det, jag var chockad över att se vissa människors va? reaktion. Uh. Va, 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 vad kunde det vara för så här, men nej men grejen är så att Det var väldigt mycket med den viben. Alltså, det var inte så många som sa det rätt ut. Men jag märkte hur alla började behandla mig annorlunda och folk lite så långsamt backade ut i rummet. Mm. Uh. Varför det? Uh. Nej men Jag vet inte. De blev väl What? obekväma. Och, men alltså, jag, jag skulle säga att jag bara hade alltså, en vän på riktigt uh, som ändå... typ bara så Ja ah, men här. Det var slut mina kommentarer. Och det var liksom. Och sen till slut så typ sa han bara ah, men, så här, ah, men jag är obekväm med det här. Typ. Jag bara, What the fuck? Alltså, typ efter ett år. Vänta vänta vänta. Hade du en jätte, jätte nära vän? Alltså inte jätte, jätte, alltså inte jätte men alltså i my close circle ja. liksom. Ah. som sen bara inte ville vara din vän för han blev obekväm. Ungefär så. Kortfattad. <laughs> ja, och det var, jag var så chockad. Jag bara så här, vi har varit vänner i år. Och jag blev obekväm av hans beteende. Men jag men, men alltså där känner jag typ att så här, det var alltså det var jobbigt att se hur folk reagerade, men jag ser det ju som noll som en förlust. Alltså Om inte de kan acceptera mig för det så är det inga jag vill ha i min närhet ändå. Det var ju bara jättebra att se vilka som var äkta vänner eller inte. Alltså det, vi... var så här, det var en rensning på en vänkrets like, like that. Okej, okay, det var i alla fall bra. Ja, då vet jag bara okej okay, men då var, ingen av de här var mina riktiga vänner från första början då ändå. Ja, alltså, det känns typ ibland som att vän-breakups är värre än... Så mycket vad värre? Heter det. Really? Om en relation, ja. Om det är någon som lyssnar på det här och de är i samma sitt som du var då, mm, mm. vad skulle du vilja säga till dem? Ja, men Just det, att det, är så här, det suger alltid att bli av med vänner. Men om, de, om det kommer från att de dömer vad du gör, eller någon, alltså dömer dig generellt då var det inte dina vänner från första början och då är det bättre att få reda på det sooner than later. Exakt. You heard it here first. But... Yes. Mm. Ja, och mina äkta vänner <laughs> var verkligen så här, för om man kände mig som person, det var såhär, ah strippa, that makes sense. Oh my god, skriker Ja men förstår du? Alltså they were so supportive bara, alltså, No shit, vi ja, visste redan. Exakt så, 'cause I already had that fucking personality. Like shake my ass, show my tits, fucking på Jack Alltså förstår oh du vad jag menar? God. Alltså vad menar du? att du är chockad över att jag är strippa. Men vad gör du när du inte jobbar? Privatliv? Ja, alltså, men det är väl det som är skönt. Alltså jag, gud, vad jag hatar att, älska så att säga. Eller jag hatar att säga, men så att älskar att resa. Älskar du att resa? Ja. Oh my God, jag hatar att resa. Va? Så jag trodde roligt. det var en sån grej som alla bara tyckte om att göra. Eh, då har du inte träffat någon som har tekniska problem när det kommer till rutiner och att vara borta hemifrån. Usch. Okay. Hatar det. Du okay. uh... gillar du resa? Mm. Har du någon resa inplanerad? Uh, alltså jag skulle resa nu i vinter. Nu är över jul, men uh, det blir nog inte så. Men, alltså, när jag reser så är det alltid så här superspontant. typ. Mm. Uh, men jag har varit väldigt sugen på men uh, typ. Ja. Så här, så här typ. alltså, uh, jag vet inte varför. Var är det? Ja, oh, Eller vad är det? Marocko? Nordafrika. Jag ska vara tyst. Jag ska inte fråga några fler frågor. Har du festat någon gång på din, alltså stripklubben som du jobbar på? <laughs> Alltså Ja, det har hänt att jag har ramlat in där efter klubben. 100 Och bara köpt en dans, typ? <laughs> har du gjort det? Fun är frisk och har tagit en dans av min kollega Sara. Ihop. Efter att jag och Nenne var ute. Ja. Alltså, vänta. Mm. Så Jag och Nenne var ute, och så hon bara... Jag, jag bara, let's, let's fucking go! Let's fucking go. Hade... Nej så vi gick dit och bara kastade pengar ihop. Ah, ja. Vad va köpte ni då? Eh, vi köpte ah, privatdanser. Oh my god! Du bara okej okay, ah. det här movet ska man alltså, ne ha <laughs> ah, Nej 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 nej, inte alls utan bara så för funthing. Okej okay, så Nenne är ju en beloved guest i vår podd. Ja, Shout out till Nenne. We love her. Love her. Hon, alltså när hon var här, alltså ah. hon berättade om så mycket grejer. Alltså jag satt ju bara så här. Ah, ja ja ja. ja. Jag bara, hon var typ den första som vi hade... alltså Vi kallade, det Onlyfans, kreatör, ah. kallade vi Onlyfans-kreatör. Och så nu har vi dig. Ja, yeah. Andra egentligen. Exakt, det är ju det. Vi har... Ah. Yes, okay. Vilken ära. Eh, precis. Jag har ju velat få med en eh, sån här, sexolog. Älskar. Men jag har inte riktigt hittat någon som... Ja. Whatever. long story short. Du kör ju Onlyfans också. Ja. Yeah. At, vi har pratat om det här i ditt avsnitt men jag tänker att vi bara ska toucha lite på det. Yeah, yeah. Vad fick dig du att börja? Du, du var strippa, mm. du började med TikTok. Mm. Eh, och sen kom Onlyfans. Mm. Eller har jag fel? Nej det är korrekt. Ja, <laughs> ah, har jag fel? Mm. <laughs> eh, hur kommer det sig att du började med det? Nej men alltså så här. Alltså jag har väl alltid gjort lite content online även innan. Eh, på andra plattformar än Onlyfans eh, innan jag eh, började med TikTok. Um, men sen, men sen alltså jag tröttnade lite på det. Men sen it just kind of made sense för att jag fick massa följare. Mm. Och jag bara typ så här, ah, ja, men varför inte bara starta Onlyfans? Vad tycker du är roligast, Onlyfans eller? Strippa. Oh, strippa. Oh. 100, 100%. Så so Onlyfans är lite som en sidehouse? Alltså. Ah, alltså, ja precis, Onlyfans är lite så här, on the side. Yeah. Uh. Ja, typ så här, uh. Men det är alltid bra, för du pratade ju om innan att man har en osäker inkomst. Mm. Då är det alltid bra att ha många olika. Exakt, det är precis alltså, det. Då har man ju flera ben att luta sig på om någonting skulle skita sig. Exactly. Så. Jag, alltså, du vet, så här, jag, var, jag hade ju inte det till exempel. Alltså, jag var ju liksom strippa i pandemin. Liksom. Ja oh, hur funkar det? <laughs> uh, inte alls. <laughs> Nej, men jag menar, så Då lärde jag mig att alltså, inte haka upp hela inkomst på strippklubben om man säger så. Um, så so, uh, so min Onlyfans är typ så här. Uh, men den, den är nice men uh, yeah, it's more of a side thing. Jag är strippa först, Onlyfans kreatör second. I would say. Alltså, det är så fucking coolt, jag får panik. Det är en fråga som jag verkligen vill fråga men det är ja, men att du, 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 kommer, du kommer inte kunna svara på det här. Nej men, jag, men du vet ju inte. Nej, det vet jag ju inte såklart. Nej. Det är ju sant. I'll let you know. Det är ju om det är tystnadsplikt. Ja. Uh, alltså inte legally. Förstår <laughs> alltså, vad jag menar? Nej. Men ja, det är tystnadsplikt. Alltså Jag, jag skulle aldrig outa en gäst eller det den säger stannar hos mig. Liksom. För det, för mig, mm. känns... Alltså, jag hade ju inte kunnat vara tyst. Alltså jag hade ju haft en person oh. och sen så hade jag gått liksom till tjejerna på rasten och bara “Alltså jag som som så här och så här” och så. Oh. Så ni skulle bara sätta, alltså, Han typ bara kollade på mig, Alltså typ så. Förstår <laughs> du vad jag menar? Ja. Oh. Men stannar det mellan tjejerna? Ja. Eller mellan dig alltså, egentligen det stannar, bara? Alltså det stannar mellan mig, Alltså det beror på, alltså händer det någon så här rolig grej så har jag absolut kanske en work bestie man gossip a little bit with. Oh. Men alltså det finns ju gäster som typ såhär, när vi pratar typ såhär, att de köper tid att snacka liksom förstår du vad jag menar mm. man är lite psykolog nästan de kan ju säga riktigt djupa saker alltså förstår du vad jag menar och ah, men, typ att jag är så en naked psykolog Uh, och det skulle jag aldrig liksom säga till någon annan, sådana alltså, saker stannar. verkligen Eller typ kinks till exempel, om folk berättar sånt i dansrum, alltså, det skulle jag ju aldrig outa. Sen händer det någon kul grej så kanske, självklart jag gossipar med tjejerna i logen. Men det stannar med, men vi har ju också den koden mellan varandra, vi skulle ju aldrig säga det till någon som är utanför klubben. Nej Förstår du vad jag menar? Har det... Vi alla har samma stripperkod. Har det hänt någon gång att du har haft en kund som du har suttit och snackat med och sen har de kommit tillbaka och sen har inte känt igen dem? För att det är ju jätteroligt om det har hänt. Nej men det måste ju ha hänt. många Jag har verkligen gått fram till någon och bara typ såhär oh, Är det din första <laughs> gång här eller? Och oh, han bara eh. oh, ja... Oh. Fast, alltså, vissa är helt orimliga. Alltså, det har ju varit verkligen såhär bara ja oh, men jag tog en låt med dig för två år sedan, kommer du inte ihåg mig? Nej det gör jag inte. Nej, gör jag, inte. Så, jag träffar flera hundra i veckan typ. Men, ja, alltså det men, alltså typ så här, men vissa typ som, sagt, som man träffar jättelänge och mycket och de som lägger mycket pengar på mig, de tänder jag komma ihåg väl. ja det, måste, det är you know. Big brain, mm. såklart. Men exakt. Men så här, ja. Det kan hända om, jag tar, om man tar en dans med mig för några år sen att jag inte kommer ihåg det. De kan inte förvänta sig det. Det, känner jag bara, det finns faktiskt en gräns. eller hur, eller hur? Okej, okay, då. men Då tycker jag att vi går vidare till mitt favoritsegment. Svara eller shotta? Jag är livrädd. Jag, är faktiskt... jag vet att du kommer behöva chatta på typ alla mina frågor. Så... Det är så himla enkelt att få mig att köta för att du är en så här jävla privatperson. Private princess. Men jag brukar alltid se att gästerna först. Okej. Okay. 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 Så här, jag shottar ju inte i avsnitten för att jag går ju på den här medicinen som jag har pratat om i fem miljarder år. So that's why jag inte shottar, så förlåt för det. Men, ah. nu men vad bli... händer om du inte kan svara på frågan? Ja, då kommer Mattias hämta någon spicy ass grej och så får jag bara... Okej, ah. okej. Okay, okay. mm. För jag vet, alltså en, den här... Alltså, om du svarar på den är du sjuk i huvudet. Nej men jag kommer svara på men... den. Jag kommer svara på allt. Oj. Nej, okej. Okay. Men vi tar den sist. Jag hoppas att man hör skrattet. <laughs> Verkligen! Rökskrattet som kommer. <laughs> okej. Okay. Ska du börja med en grövsta? Nej, jag tar den sist. Tror du jag kommer bli obekväm när du säger det? Ja. Ah. Oh shit. kommer Okej. Kommer du bara bli obekväm? Men hjälp! Okej. Men vi börjar med första då uh, Vad står i ditt senaste Instagram-DM? Vad som står i mitt senaste Instagram? Som jag har skickat eller som jag har fått? Uh, som du har fått. Det där, det är så att jag, re, jag har repostat en story, för dem. de la ut den senare var deras eh, oh my god Shoutout till Immi på Instagram om du lyssnar på podden nu. Jag out. har det här. Du skickar två okay, vänta, Jag vänta, Vänta, jag ändrar frågan. Uh -huh. Ditt senaste sms. Okej, okay, sms. Ah. Här. Från min sånglärare. <laughs> oh, wow. hey, Mo en ombok. Hej Moa, vad synd att du inte kunde komma idag. Uh, uh. Sjukanmälde du dig? Nej, jag... Um... Jag kunde inte komma för jag var ju här. Ja, okay. so that's why. Men okej, okay, ha? alltså jag har ju inget intressant. nej Det var det var ju bara faktiskt. Maja som frågade om ni, ni ville ha vin. Ja, ah, Vi sa ja tack. Ja, ja. ja. ja tack. Ah, det okay, var ja? jättelångt. Okay, mm. Ska vi göra varandra eller ska jag ta alla Ja vi först? kör varannan. Ah, okay. mm. Vad är det mest du har tjänat på en kväll? Det kan du inte säga. Nej, det kan inte Tänkte väl. Jag bara, det här har ju varit superprivat. Hon tog en shot. Jag en sipp sip. till, alltså, till vårt försvar. Hon har druckit hela det här vininglaset under poddens gång. Så egentligen har du ju under gången. Uh, oj, så nej, det vilket är det. straff. <laughs> en sip vin <laughs> Ja. Men oh, tänk, ja, men mig. Ju, oh, Tänk dig att du kör körde med riktigt här så Alltså för körde det med sprit, det var ju såhär 30, 40 Ja. Uh, men alltså jag alltså don't let my size for you. Jag tar alkohol alltså. mm. Mer än oss Nej. Garanterat mer än dig. Nej. Jo, garanter Nej. garanterat. <laughs> garanterat. Okej okay, då, nu är det din tur. Okej, okay. min tur. Mm -hmm. okay. eh, vem av dina gäster på tre shots senare har du klickat minst med? Ah, det här är en så bra fråga. Det här är en så bra fråga för vet du vad, jag har ett svar. Va? Alltså grejen är så här. jag har fått den här frågan förut. Okay. Och mitt normala svar är ju spontant att så här, jag väljer ju 99% av gångerna vilka jag bjuder med. Yeah. Och jag försöker ju alltid ta folk som jag tänker så här, att antingen folk som jag gillar, mm. eller folk som jag tycker verkar nice. Mm. Eller folk som jag tror kan komma med information och göra en intressant intervju. Yeah. Och ibland så, så funkar det inte. Snabbt, och men vem har det inte funkat med? Working. Och men vem har det inte funkat med? Alltså det värsta är att det var ju så många som kommenterade det här avsnittet. Och bara oh my god. Jag fick ju sitta och rensa kommentarer. För det var så mycket hat? Alltså det var inte hat men det var. Jo men egentligen så var det hat mot. Lite hat mot gästerna. Att, så här, de att den inte uppförde sig mot mig. Uh. Men att så här, Det kanske var att den personen hade en dålig dag. Du måste se vem det är, annars men men måste jag du kan, shotta. Jag kan. Mattias, vill du hämta en ja. nej. Då, men jag, men jag, du shot till mig? blir Nej, jag kan inte alls svara på det här, din galning. Jag tar en shot öl. Nej, men jag kan inte! Nej, men sluta! Nej, men Jag kan inte säga. Nej, men jag kan inte. Gör det. Nej, jag kommer få skitmycket hat. Nej, då kommer jag få Dödspatrullen. Ge mig ölen. Mm. Jag Nej, men Jag vill inte spela på mina kläder för mina kläder förstördes förra gången. Jag kan lite i alla fall. Ja. Kör nu. Kör. Jag kan inte säga. Jo. Alltså, den kommer inte... Är du sjuk? Den... Är du vet, du, vet du vem det är eller? Ja, jag... du, vet. du måste veta vem det är. Ja, men jag tror jag... Ja, det vet jag. Vadå vet? Så... Jag vet vem det är när du sa det med Jo men blipare det här. Kör. Nej men vad? Säng, jag säng, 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 säng. Fuck, jag kan inte! Jag kan inte. Alltså jag, för mig så handlar det om respekt mot mina kunder. <laughs> jag förstår det. Kan jag har tystnadsplikt. <laughs> okay. men, uh, men... Då får du tjöta. Men, om men du... jag tycker du ska säga det. Jag vet att du inte får dricka, men jag kommer göra det ändå nu. Wow. Har oh, jag haka? Ja, Är du redo? Yes. Det här kommer du inte heller kunna svara på. Alltså, det här, alltså det här är det lättaste. Ah, okay. mm. Kändaste personen som har kommit in på jobbet? Ni sa ju precis att jag är tystnadspliktig. Okej, okay, röv. Ha med frågan, Johan, men jag tar en ny. Jag tar en ny fråga. Ja, men det, det är därför jag vet att det är så himla enkelt att göra det här spelet. för mig alltså. är ju... Vad är din body count? <laughs> hon sa inget. Hon bara tog en... Är det ja. <laughs> över hundra? Nej, okej, okay, du behöver inte säga. Jag sippade Okej, okay. var va bara ice cool test. The more you know. Okej, okay, nu är det din tur. Yeah. Det är den sista nu, då. Ja. Vem har störst kuk, Mattias eller John? Mattias. 100 procent. <laughs> Hur är det ens en en spice-ass-fråga? Så enkel. Eller så säger du det så bara för att ni är nej. nej, nej, nej. Nej. hur stor Var Är den, är den, så, liten? <laughs> Nej, är den vet, så liten? Jag vet allt. Jag vet Uppenbarligen allt. med dem som har legat med. Ja, det är mitt svar. Eller så är ja. att jag och John har legat. Ja. att jag och John har legat? Ja, inte det dags. Jag har inte legat med John. Inte. När blev du av med oskulden? Mm. Uh. Jag var 15. Någonting mer? Det var svaret på <laughs> din fråga. Har du kontakt med personer idag? Nej. Nej, Gud, nej. Det känns som att när man är 15 du är man inte barn när barn. Men jag menar verkligen. Har inte sex barn. Men jag var då Ja, det är sant. Ja, det är. Var det en kille eller tjej? Eh, det var en kille. Mm. Yeah. Och det var typ ett av tio i betyg. Men alltså, det var fint! Alltså, så här. Men alltså, det är aldrig... Alltså, ja. Sexa? av tio? Av ja. Sex av tio! Ja. Alltså, jag skulle nog inte tycka det. Om det Men alltså, så ja. ja. Okej. It was never a journey. Yeah. It was nice. It was nice. It was det här var allt vi hade för dagens avsnitt. Tack, Becky, för att du kom. Tack så mycket. Du jag. finns på TikTok. på Tiktok. Instagram, Spotify, på det finns. Onlyfans. Onlyfans och <laughs> på Chat Noir. Yes, uh, och ja. Uh, jag går in in Giggles med Wiggles, mm. min podcast. Lyssna bara Jag bjuder in massa andra strippor, sexworkers, influencers, allt möjligt. Men om ni tycker det här är intressant med strippklubbar och porr och Onlyfans så intervjuar jag massa andra i branschen, i min podd. In och lyssna. Glöm inte att gilla, prenumerera om ni kollar på Youtube. Och om ni lyssnar på Spotify så finns det nu en ny funktion där man kan kommentera. Man kan kommentera poddar. Så skriv vad ni tycker om dagens avsnitt så ska jag svara på era kommentarer. Och ge mig fem stjärnor på Spotify. För annars... Så skickar hon Becky på er. Exakt. Det vill ni inte. Är det ett hot? Får man ju säga så? Va? Nej. Jag vet inte, ni blir ah, jag <laughs> Johan rulla gängen. Hej då, puss!